Ryder här. Ryder, en snöskulptur har fallit ner i den här stickan. Jag kan inte nå ner till den med min gripklo. Vi måste vara rädda den. Det är ett fantastiskt konstverk. Rocky, stanna kvar där på berget. Vi är på väg. Snöskulpturen är stor, inga valvar är små. Två för två, till tornet. Bergkallar. Jag står här och tar det kallt. Jag tar fullarna i lelan. Här är till lilla. Här är till lilla. Ja.